Nu ska vi prata kalvar. Och det är ju de viktigaste djuren som du har i din besättning. Om du ger dem de bästa förutsättningarna så kommer de att växa så mycket bättre. Och dessutom så blir det roligare att arbeta med dem för dig. Du kan fokusera på förbättringar istället för behandlingar. Vi ska prata om vad du kan göra som djurägare när du ser en sjuk kalv. Vad jag som veterinär kan göra. Och hur vi kan förebygga luftvägsproblemen tillsammans. Det gäller att hitta sjuka kalvar innan de är riktigt dåliga. Det här är några vanliga symptom som tyder på sjukdom som är lätt att upptäcka. Om du även tittar efter de här symptomen så upptäcker du avvikande kalvar lite tidigare och har därför bättre förutsättningar att behandla kalven själv. Ju mindre avvikelser i kalvens beteende du ser, desto tidigare upptäcker du den sjuka kalven och i och med det har du bättre förutsättningar att hejda sjukdom både hos kalven och i gruppen. Nu tar vi några snabba om närmiljön för en bra kalvstart. 1. Enkalvsboxen ska vara väl rengjord och torr mellan varje kalv. 2. Kalven ska vara i ensambox eller tillsammans med en annan kalv i boxen i cirka 2 veckor. 3. Kalvarna kan gå i gruppkalvbox där de är kvar upp till 2 veckor efter avvänjningen. Max 8, men gärna färre kalvar. Och håll gärna ihop gruppen. 4. Fukt och drag är alla kalvars värsta fiende. Genom att tvätta och desinficera mellan kalvarna eller grupperna minskar du smitttrycket. Och det är också viktigt att det är väl rengjort med efterföljande tomtid samt att det är torrt mellan varje omgång. En väldigt vanlig fråga som vi ofta får är om kalvarna ska vara inne eller ute. God ventilation är viktigt vid kalvhållning och det brukar ju fungera ganska bra ute. När kalven är frisk är utomhusmiljön bra för kalvarna. En bra miljö för djurskötaren är också viktigt och det gäller både att ha tid och vilja tillbringa tid hos kalvarna för att få det att fungera bra. En duktig kalvskötare med ansvar och ett gott djuröga betyder mycket för kalvarnas utveckling. Den effektivaste tillväxtperioden är i början av kalvens liv. Kalven sätter kropp som är grunden till god framtida mjölkproduktion eller till en färdig slaktkropp. Det börjar med råmjölken. Ger den snabbt och mycket. Absolut inom 4 timmar efter födseln. Hjälp kalven. Erbjud råmjölk i en väl rengjord nappflaska. Och tänk på att den ska ha cirka 10% av kroppsvikten. Om den äter mindre än vad du erbjuder så ger du den bara råmjölk en gång till inom 6 timmar. Och glöm inte att kolla råmjölkskvaliteten. Vare sig du väljer helmjölk eller mjölkersättning så är god hygien och väl rengjorda kärl och nappar A och O. Ett litet tips kan vara att välja en mjölkersättning som är så lik helmjölk som möjligt med ett högt näringsvärde. Ge tillräckligt med mjölk för god tillväxt och prova att fasutfodra. Trappa upp och trappa ner så att kalven hinner börja äta kraftfoder innan du vänjer av den. Och erbjud vatten, grovfoder och kraftfoder redan kalvens första vecka. Rengör vattenhink och ge ett nytt kraft- och grovfoder dagligen. Och hade du koll på att en mätt och stimulerad kalv får mer av sitt sugbehov tillgodosett. Om du lyckas utfodra kalven på det här sättet så utvecklas motståndskraften och kalvens möjligheter till att hålla sig frisk ökar markant. Du kan kolla sugreflexen när kalven är nyfödd om den suger bra. Om den gör det så har den goda chanser att den kommer att klara sig själv. Anteckna gärna om kalvarna, till exempel kalvning, sugreflex, hur mycket råmjölk den drack, om du har behövt hjälp den. Då har du koll och du kan kolla upp vilken sorts start den fick. Det kan vara väldigt användbart när du ska bestämma vad det ska bli av ungdjuret. Ett djur med dålig tillväxt eller sjukdom kanske inte ska bli en mjölkko. Vad kan du göra om du hittar en kalv som är dålig? Du kan till exempel ge dem extra värme med hjälp av ett värmetäcke eller en värmelampa.
Du kan ge dem en sjukbox, plocka bort sjuka kalvar ifrån gruppen. Så att du kan ge dem optimal tillsyn och extra skötsel och hjälp. Och det minskar också smittrisken. Kanske några extra mattillfällen, vätskeersättning via munnen. Tack vare goda rutiner så kan du hålla koll på dina kalvar. Och glöm inte att tempa alla kalvar. Feber har de när temperaturen överstiger 39,5 grader. Om du lyckas hindra nya smittor utifrån från att komma in på gården så är det viktigt för alla dina djur. De yngsta kalvarna drabbas ofta hårt. Vad kan då veterinären göra om du har ringt till den och den kommer ut i gården? Efter att ha ställt diagnos så kanske den ordinerar en behandling eller ett läkemedel som du ska ge till djuret. Det är också viktigt att få en diagnos för att veta hur du ska förebygga sjukdomen. För att kunna ställa en diagnos så kan det vara till exempel att man gör en allmän undersökning. Man lyssnar på djuret med ett stetoskop. Eller man kanske tittar på det med ett ultraljud. Växas djurhälsoveterinärer har tillgång till ultraljud och kunskap att hjälpa dig med den här undersökningen. De kan också göra andra undersökningar och ge råd både för att förebygga kalvhälsoproblem och för att behandla dem. Med hjälp av ultraljud så kan veterinären ställa en säker diagnos och även bedöma kalvens prognos. Med traditionella metoder, alltså se och lyssna med stetoskop, kanske tempa, så riskerar man att missa kalven med tydliga symptom på lunginflammation. Det kan leda både till under, över och felbehandling. Dessutom så kan veterinären ta prover som anpassas efter gårdens behov. Det finns både snabbtester och prov som skickas in till labb. Vi kan kolla råmjölken, mjölken, diarré och prov från luftvägar bland annat. Frisco är ett abonnemang där prov tas ut från mjölk och analyseras för extra viktiga smittämnen. På så sätt så har man ständigt koll på smittläget i sin besättning. Och du kan agera i tid om smitta upptäcks. Ofta kan det räcka långt med enkla och billiga förändringar om alla är överens och genomföra dem. En engagerad kalvskötare och veterinär gör ofta tydlig skillnad snabbt, på både kort och lång sikt. Här kommer en liten sammanfattning över vad vi har tagit upp i filmen. Kom ihåg, råmjölken. Tiden är helt avgörande. Ju snabbare, desto bättre. Hygien för den nyfödda kalven och tiden därefter. Undvik fukt och drag. Fånga upp kalvarna i tid och om du upptäcker luftvägssymptom såsom ansträngd andning, näsflöde eller nedsatt allmäntillstånd, vänta inte och sätta in extra skötsel och stöd. Lycka till med dina kalvar!